Hej, jag tänkte dela lite information som jag önskar att jag hade tagit del av och tagit till mig mycket tidigare. Det handlar om ägg. Påsken närmar sig snart, så jag tyckte det var passande. All sorts äggproduktion i Sverige, alltså burhöns, frigående, Kravmärkta och alla varianter som finns kommer från samma kläckerier. Vi har bara några få kläckerier i Sverige och det är där alla nya kycklingar kläcks, de som ska ta över i äggproduktionen eftersom man dödar ju de hönorna som finns regelbundet. När de producerar mindre ägg så dödas de och så kommer det nya från de här kläckerierna då. Och på kläckerierna så kläcks det ungefär 30 000 nya kycklingar varje dag. Hälften av dem är hanar och har inget värde inom äggindustrin och därför dödas de på dag ett. Så 15 000 tuppkycklingar dödas varje dag i Sverige. Här är lite citat från Jordbruksverket. Dagsgamla kycklingar får avlivas med koldioxid som ska tillföras i ren form. Att andas in ren koldioxid triggar ångestcentra i hjärnan och man får panik och sen dör man av kvävning. Levande, okläckta, halvkläckta och dagsgamla kycklingar får avlivas i kvarn med snabbroterande slagor. Enstaka, okläckta eller halvkläckta kycklingar får även avlivas genom krossning på annat sätt. För mig låter det som att man får döda dem lite hur man vill egentligen. Det finns många alternativ. Jag tänkte läsa upp en jobbannons också. Om man googlar på könsbestämning av dagsgamla kycklingar, jobbannons, så kommer upp såna här nya annonser hela tiden. Vi söker två personer som kan sortera kycklingar med en säkerhet på 99% och sorteringshastighet på 900 i timmen. Så om man föds in i äggindustrin så finns det alltså två vägar. Om man är en hane så dödas man på dag ett av sitt liv. Om man är en hona så skickas man ut till någon äggfabrik i Sverige. Det kan vara frigående inomhus där man får hålla 9 stycken per kvadratmeter. Och så har man då flera tusen i som en stor fabriksanläggning. Så finns det Krav, där får man bara ha 6 hönor per kvadratmeter. Så det är ingen jättestor skillnad direkt. Alla hönor dödas sen efter ungefär 1,5 till 2 år för att de inte längre producerar tillräckligt många ägg för att vara ekonomiskt lönsamma. En sista grej jag vill få med är att hönan som vi använder i äggproduktion idag härstammar från en fågel som kallas djungelhönan som lägger ungefär 10 till 20 ägg om året. Hönorna som används i äggproduktion i Sverige idag lägger ungefär 320 ägg om året. Det är väldigt påfrestande för deras kroppar och många lider av kronisk smärta. Det är några anledningar som bidrog till att jag slutade äta ägg till exempel. Jag gjorde en lite mer ingående video om det här för några månader sedan som jag kan länka här om någon är intresserad av att veta mer om just äggproduktion då. Ja, annars får ni väl ha en glad påsk så länge och käka något veganskt så blir det bra. Puss och hej!